Kutton en skola har 1511 var av 24 bor inackorderade. Ett slumpmässigt urval av 250 elever ska besvara en enkät. Beskriv hur du kan få ett obundet slumpmässigt urval. Vad skulle jag göra i den här frågan är att jag skulle skriva allihopa i en bit papper. Var för sig. Och sen tar jag som lotteri då. Det skulle jag göra själv. Och så alla 1500 elever och sen tar jag som ett lotteri. 250 av dem. Då är det obundet i slumpmässigt urval. Systematisk urval. Så jag skulle titta vad kan jag göra. Jag skulle lista alla 1500. Men om det är systematiskt jag skulle göra så här. Om jag tar bino då. Så har jag 1500 dividerat med 250. Så har jag, om jag tar bort den där, så har jag 150 dividerat med 25. Om jag tar 5 där och 5 där, så har jag 30 femtedelar. Så det är lika med 6. Så jag skulle ta varje sjätte elev. Så sjätte elev, tolfte elev. Tills jag kommer till 250. Då är det, heter den systematisk. C. Urval som garanterar att de inackorderade blir representerade. Jag skulle göra så här. Jag skulle ta hur många procent vill jag ha i hela skolan. Det är 250 av 500. Det var den. Och hur många procent av det som skulle besvara. Så om jag tar 5 eller 10 först nu då. Så tar vi där. Så har jag och sen dividerar jag med 5 då. Av 100, nej. Ja, precis. 150. Så har jag. Om jag tar. Jag är helt fel nu. Här. Jag pratar om. Sampling här nu, det är inte den som jag ska titta. Vi ska titta hur pratar vi om inackorderade, ja? Hur väl som garanterar att de inackorderade blir representerade, okej. Okay. Vi ska titta. Det betyder att jag ska titta på hur många procent som är inackorderade i hela skolan då. Så har jag, om jag tar med 3. 3, det går väl. 8, 500 delar. Ni kan förkorta det också. Men jag förkortar till 4, 250 med 2 då. Ja, det kan vi göra. Med 2, med 2. Så kan vi 4 och 250. Så. Och det här är andelen av inackorderade elever i den skola då. Med 1500. Så vill jag veta också hur många, om det här, jag vill veta hur många av mina 250 ska ingå i. Jag vill garantera, jag ska plocka alla dessa. Att det har samma andel då. Så har jag den här nu. Så jag måste plocka 4 stycken direkt av 24. Jag kan göra den slumpmässigt eller systematiskt också. Som jag har 24 av dem. Som jag gör i listan då. Och gör jag systematisk. Så det är också var sjätte av dem. Skulle jag plocka. Men om jag gör det obundet slumpmässigt. Så jag kan fortfarande lägga dem i en hatt. Eller i en låda. Och sen plockar jag 4 stycken av dem. Då är man garanterad att den finns 4 stycken inackorderade. I den där urval som skulle besvara på en enkät.